Aldrig tidigare har så här många nationer varit så bra som det är just nu. När det kommer en djupledsboll till Rytin Kaneri nu då. Inlägget kommer lite för nära målvakten, är nära ett självmål. Där tar den på armen. Tar den på armen, det är i alla fall hörna för Sverige. Och Rytin Kaneri har kommit loss vid ett par tillfällen. Femte hörnan, vi tittar på det hela. Rytin Kaneri, Angeldal. Inlägg mot den främre stolpen och det är farligt på returen. Det är Sveriges bästa målchans hittills. Där Blackstenius finns med och hotar. Ja, det där är bra. Löpning av Angeldal från centralt mittfält. Svårt att fylla på. Kaneryd håll kanten istället och öppna ytan. Och det är just... Fin skarvning till Rytin Kaneryd. Väljer att spela inåt bakåt. Skott ifrån Aslani som vi inte sett så mycket av i den här matchen ännu. Det är två bra aktioner där, för det har hon inte varit involverad mycket i matchen utan... Men där en första touch hon spelar. Det är rätt att hon utmanar där också. Där kommer inlägget. Aslani, det är bra. Och Sverige fyller också på här med en rad spelare. Ser vi också vad viktigt det är att slå den där bollen tidigt. Mycket bra när man kan komma ut och... Kan slå de här avgörande bollarna till Damjanovic och Matejic. Det är ett tungt avbräck det för Serbien här då. Nu då för Sverige, returen kommer ut där också till John Andersson undan utav Stokic. Läge för Bennison, det är 1-0 och gör sitt andra landslagsmål. 1-0 för Sverige, Hanna Bennison. Såja! Såja! Det är Angeldal som har kommit i de där lägena tidigare. Men Bennison... Helt rätt initiativ. Det är ett... Bra! Och det är strålande där utav Rosa Kafaji som tar Sverige supernära ett EM-slutspel med det där 2-0-målet. Oj, vad viktigt! Och vilket inhopp här utav Kafaji. Först den där dribblingen som ledde fram till den här hörnan. Och så gör de mål också med nicken där. 2-0 för Sverige. Och det här, det ser mycket lovande ut för Sveriges del. Milivojevic, Norrköpingsspelaren, förlänger där ut till Poljak. Poljak kan skaffa sig själv ett skottläge, det är bra. Ska vi säga att första halvlek är färdig då? För det är en match alltså som återstår för de här båda nationerna.